Välkommen till folkhemmet. Så här ser situationen ut när vi slutade vårt spel förut. Vi har arméer, vi har några brigader vid finska gränsen, en hel armé. Den ska döpas om till anfallsbrigaderna. Anledningen till att vi döper om den till detta är för att vi har ett problem. Nazi-Tyskland har landstigit och Stockholm är på väg att falla. Just nu är spelet pausat, så det finns inte så mycket att göra åt saken. Vi håller på att förlora Stockholm. Och fienden med 3 stycken tyska divisioner har även landstigit i Norrköping. Vi har varit tvungna att lämna Norrköping oförsvarat. Karlskrona, Malmö och Göteborgs brigader håller fortfarande samma sak, brigaden i Gävle. Men vår brigad på Gotland har blivit tillbaka tryckt av ryska trupper. Vår allierad Sovjetunionen utkämpar ett krig mot Tyskland på kontinenten. Men det finns en joker i spelet också. Vi är även i krig mot Storbritannien. Och jag vet faktiskt inte om Storbritannien är i krig. Nej, Storbritannien är i krig mot mig, men de är... Storbritannien har military access. Demokratiska United Kingdom är i princip en inofficiell allians med Hitler. De har sett till att de, herregud, Storbritannien och Tyskland har enats mot kommunismen. Jag borde verkligen kört fascist istället. Tanken med det här, den här spelgenomgången var nämligen att jag skulle ta över Finland, Norge och Danmark. Och just nu känns det aningen otroligt. Jag menar, Sovjetunionen kan inte vinna det här kriget själv. Frankrike och andra sidan har inte gett sig in på något krig alls. De har bara en garanti för Finland. Vi ska börja researcha antitankvapen för infanteriet. Vi är som sagt i krig med Tyska riket och Slovakien. Vi är inte i krig med Italien, därför att Italien gick och gjorde sin egen grej med romerska pakten. Vilket egentligen är bra för oss, men som också kan bli sinnessjukt irriterande. Så vi får se hur det går här. Så vi ska sätta igång spelet igen och vi ska skicka ner samtliga våra anfallsbrigader mot Stockholm. Vi ska dessutom se till att de slutar att anfalla. Jag vill få dem till Stockholm. Ah crap, vi kommer att förlora Stockholm om det här fortsätter. Ah crap, vi har förlorat Stockholm. Vi har förlorat Stockholm. Så, då behöver vi köra en contain här. Vi plockar ner en brigad från Gävle. Vi har inget val. Fienden måste... Det här är inte bra. Saken är att det finns en hamn i Stockholm. Och om det finns en hamn i Stockholm så innebär det att fienden bara kan fortsätta skeppa in trupper. Det är därför vi egentligen borde förstärka Norrköping, men Norrköping är inte lika kritisk som fucking jävla huvudstaden. Här kommer två... Eller vänta. De skickade iväg sina brigader. Ah, vi har återtagit Stockholm. Tyskarna landsteg. Sen drog de igen. Bra, då skickar vi ner dig till Norrköping. Så får du hålla Norrköping väldigt, väldigt fort nu. Bra, tack så mycket. Och som... Nu har vi egentligen bara Gotland. Ja. Ni får återvända till Gävle. Problemet här är att jag egentligen borde hålla Luleå. Men just nu har inte jag trupperna för att avvara det. 3 fientliga brigader här. Inte bra.
Jag vet inte om fienden kör med ett brigadsystem. Jag kör med ett brigadsystem. Men jag vet inte om fienden gör det. Som ni ser här så har de en dödskalle över sig, vilket innebär att de är påverkade av attrition. Och det gör att de inte får några supplies. Vi har samma problem med våra flygplan och Gotlands garde. Jag ska se om Sovjetunionen har fått fram några vettiga stridsvagnar ännu. I sådana fall kan vi nämligen få license production på dem. Det har de inte. De har fortfarande bara T26-or. Helvete! Och när det kommer till jaktplan så har vi faktiskt bättre jaktplan än vad de har. Vi har också bättre... Alltså vi har bättre av i princip allt. Vi har bättre utrustning än vad Sovjet har. Just nu verkar dessutom Sovjetunionen bli tillbakapressade av 55 nazistiska och fascistiska. Ja, men kom igen, nu kommer britterna också. Eftersom de här inte har lika mycket supplies. Okej, nu förklarade tyska riket krig på Luxemburg. Det låter ju vettigt. Vi ska spela upp det hela lite. Jag tror faktiskt att vi måste hoppa över ett krig mot Finland i dagsläget oavsett. Det finns inget annat. Så är det dessvärre. Vi ska dessutom upplösa anfallsbrigaderna. Och återförliva dem till svenska armén. Det innebär att en av brigaderna ska få återvända till Luleå och där hålla hamnen. Jag hade nämligen delat upp den svenska arméns 10 brigader för ett anfall mot Finland. Mina brigader är rätt slagkraftiga. Och jag hade all tillförlit att de faktiskt skulle kunna hantera de finska brigaderna. Men det visade ju sig då att... Oh, sweet. Det här kommer bara bli värre och värre. De förklarade precis krig mot Belgien. Vilket förr eller senare kommer innebära att Paris och London lägger sig i. Det är bara det att Storbritannien har förlorat män och fartyg. På att slåss med mig. Vilket kanske inte var direkt det smartaste de kunde hitta på. Men för det första så ska vi kicka ut fascisterna. Härifrån. Deras anfall går verkligen inte bra. Jag kan motanfalla med Norrköpingsbrigaden. Det visade sig vara en mindre smart metod. Nu så får vi se om de har... Det verkar som att de har evakuerat Gotland. Kanske det är så att kriget mot... Åh, herregud. Danmark. Vi kommer behöva förstärka Skåne. Åtminstone en brigad till som håller sundet här. Faktum är att vi ska bygga så mycket landforts vi kan här. Och anledningen till det är att jag misstänker att så fort som vår kära Belgien vill skicka oss Lend-Lease. Belgien får gärna skicka oss Lend-Lease. Så vad som händer är att om Danmark faller till nazisterna, då har nazisterna en väg här att anfalla. Och det är den jag just nu inser att jag måste snabbt förstärka. Jag tänker skicka 8:e, 4:e och 5:e brigaden till nära Norrköping. Och så får vi se om Gotlandsgardet kommer att stå när de återtar den andra delen av ön. Alltså, tyskarna har bara lämnat den. Jag tror att de inser att de har inte resurserna för ett långvarigt krig mot oss. De ville helt enkelt försöka ta Stockholm, installera en vänlig regering. Och sen skulle det vara det. Som tur är så verkar det som sagt som att våra brigader
visade att det var... Nu krossar vi de jävlarna. Så. Antagligen så togs de som krigsfångar. Nu förklarade tyskarna krig mot Nederländerna. Tjena LP Mitron, du får ursäkta att jag snackar på svenska idag. Så... Oh, Robert, you'll have to excuse me speaking in Swedish, but this is a very Swedish-centric stream, so I'm gonna continue doing that because I feel like I'm doing English sometimes. I never mind. Jag vet inte riktigt var jag råkade klicka bort där. Egentligen så skulle jag klicka bort alla naval battles. Alla de här naval battles. Här har två av våra flygplan anfallit en tysk slagskeppsgrupp och en brittisk slagfältsgrupp. Alltså, jag börjar undra om en allians mellan nazi... Nej, nu har Storbritannien... Nu har Storbritannien gått i krig mot axelmakterna. Vilket i det här fallet är Nazi-Tyskland. Så, vi befinner oss alltså i en värld där. Och häng med nu. Tyskland är i krig mot Storbritannien. Jag ska se om Frankrike är i krig mot Storbritannien också. Nej! Det är de inte. De är dock i medlem i den allierade fraktionen. Så vi kan nog utgå från att Frankrike kommer snart vara i krig mot Tyskland också. Samtidigt är de i krig mot mig. De är samtidigt i krig mot Sovjetunionen. Som också är i krig mot Tyska riket. Alltså, tyskarna kommer nog inte överleva speciellt länge. Men jag undrar vad i helvete kommer hända. Erik Gustafsson skrev precis på Twitter att alliansfriheten inte ser ut att tjäna oss väl. Och vi är inte alliansfria. Som ett kommunistiskt land så är vi medlemmar i Komintern. Vilket gör att vi har i alla fall... Sovjet på vår sida. Men det handlar ju också lite om huruvida Sovjet faktiskt kommer att kunna understödja oss. Just nu så har vi faktiskt klarat oss rätt bra. Vi har Saab P-35, Saab B-17 och Saab T-1 under konstruktion. Men vi har inte det nödvändiga gummit vi behöver. Och Sovjet kan inte leverera det gummit. Och de länder som kan leverera gummi råkar vi ju vara i krig med. Så gummi kommer bli ett stort problem för oss. Samtidigt är alla våra fabriker upptagna och vår nya fälthaubits har... På riktigt. Kära Frankrike, varför bestämmer ni er för att anfalla mig? Vi har faktiskt ett gäng infanteribrigader här som jag hade tänkt att använda till annat. Men jag tänker sätta upp dem här därför att saken är den, det enda som har fått mig... När tyskarna invaderade så var jag tvungen att avbryta min invasion av Finland. Men som det ser ut nu så är det så att jag har ingenting på att förlora att anfalla Finland. Därför att jag är redan i krig med dem garanterar Finlands självständighet. Så jag tänker faktiskt vara så elak så att jag tänker sätta dit ett... Kom igen. Jag behöver mer political power för att ta allt det där. Sen så kommer jag behöva ta hela Finland i alla fall. Men just nu så ska vi... jag behöver betydligt mer political power för att kunna förklara krig mot Finland. Tanken är då att vi ska befria de finska arbetarna. What not? Jag ska också kolla så att vi har army training när det kommer, vilket gör att division training time är mycket mindre. Eller mycket kortare. Och nu, Belgien som skickade oss gevär vill nu tydligen istället skicka oss trupper. Därför att Nederländerna och Belgien har förklarat krig mot oss också. Vilket bara är sinnessjukt.
Yes, våra flygplan och sovjetiska flygplan samt vår flottgrupp har lyckats sänka en fientlig jagare. Våra flygplan fortsätter sina anfall. Och så vi har tre stycken flygplan och bombflyggruppen kvar här. Tre. Jag tror att vi skickar till dykflygbombgruppen, behöver också återhämta sig något. De flyger å andra sidan moderna bombflygplan, men ändå. Jag tror faktiskt att vi får hoppa på och skicka om våra bombflyggrupper. De tar för stora förluster med att försöka anfalla mål i Östersjön. Problemet är att det gör att vår flotta får det sämre ställt. Var tog vår flotta vägen egentligen? Ah! Vi verkar ha förlorat hela vår flotta, så det känns inte riktigt som att det är en grej längre. Men det gör också att jag höll på att bygga jagare av Ådalen-klass. Då kan jag lika gärna skita i dem. Vi har dessvärre inte så mycket konvojer heller. Just nu så får vi olja av Sovjet, vi får aluminium av Sovjet. Och får se vad exporterar vi. Vi exporterar till Italien, vi exporterar till Danmark, Grekland, Norge. Vi exporterar till... vi exporterar inte till någon. Alltså vi exporterar hyfsat, men inte sådär jättemycket. Så. Men det innebär att vi ska faktiskt sätta våra skeppsvarv för att ersätta våra konvojer. Så att vi kan skicka dem någonstans. Tanken är fortfarande att vi ska ta Finland, men det beror lite på också. Förhoppningsvis blir Nazityskland och ja. Då gänget lite upptagna av varandra. Så vad jag ska göra nu är det här, det är att förstärka försvaret av mina främsta städer. Allt annat är just nu inte så där jätteviktigt. Utan Malmö är tillräckligt skyddad av svenska armén. Och gotländska gardet håller Gotland tills vidare. Tanken är att vi ska försöka få fram en helt ny armé som kan ta hand om Finland. Numren stämmer dock inte, men det får jag leva med. Vi kallar den Norrlands armé. Jag menar, Norrland är så fyllt av kommunister, så där lär vi inte ha några problem att hitta rekryter. Ja, det är våra konvojer till Sovjetunionen som just nu antagligen håller på att bli anfallna, skulle jag gissa på. Jag kom precis att tänka på en sak. Vi kan faktiskt anfalla via Ryssland. Vi kommer inte behöva det dock, därför att ryska trupper kommer antagligen att hjälpa oss i kriget mot Finland. Men det finns egentligen ingenting som hindrar oss från att föra över trupper till Sovjetunionen. Samtidigt fortsätter kriget mellan Sovjet och Nazityskland i oförminskad takt. Samma sak här. Det verkar som att Belgien och Nederländerna håller rätt bra. Vi får se. Frankrike har gått i krig mot Nazityskland, vilket är bra. Alltså, jag ska inte sticka under stol med att det bästa scenariot för mig, det vore om att Storbritannien och de blev besegrade. Samtidigt som jag och mina vänner i Sovjetunionen vann över Nazityskland. Men vi ska ta en titt på vår diplomatiskärm här. Jag vill veta, alltså, är någonting som Hearts of Iron är extremt dåliga på, så är att det går inte för mig att
bara erbjuda fred. Det går inte för mig att bara säga, ja men nu har vi en gemensam fiende, nu slutar vi slåss mot varandra. Det går inte att säga Hearts of Iron. Utan tanken är att för att vinna kriget mot United Kingdom så behöver jag, eftersom jag inte kör den modden. Anledningen till att jag inte körde den modden var för att jag ville köra Iron Man och jag ville köra med, kunna få achievements. Så då stängde jag av en mod som gör att man faktiskt kan ansöka om fred tidigt. Men det är dessvärre ingenting som... Åh, herregud, jag har väldigt lite manpower nu. Vi kommer behöva använda politisk power för att öka på våran conscription och få mer manpower. Jag tror dock att vi ska fortsätta med vår indoktrinering när det kommer till... Och så ska vi se till att vi har computing machines. Vi kommer behöva veta mer om vad våra fiender sysslar med. Vi ska se om vi har några plan som fortfarande anfaller. Ja, vi har marinflygbombgruppen som anfaller mål i Östersjön fortfarande. Det kan de faktiskt få fortsätta med, för de verkar vara rätt duktiga på det. Men just nu vill jag helst satsa på att mitt flygvapen är i gott skick. Fan. Det här innebär att tyskarna kommer förklara krig mot Danmark. Det är vad det innebär. Det innebär att vi ska skicka 10:e brigaden. Ska vi skicka ner och understödja 9:e brigaden. Därför att så fort Köpenhamn faller. Inte nog med att... De antagligen kommer gå... Åh, herregud, nej. Nej, jag ber dig, nej. Vad som kommer hända här är bisarrt. Jag vet ungefär vad som kan tänkas hända här nu. Och om det händer så kommer jag bara få dåndimpen. Vi behöver flytta ner de här divisionerna till norska gränsen. Därför att vad som kommer hända är att Norge... Och Danmark, om de blir angripna av Tyskland, kommer gå med de allierade. Det finns bara ett problem. Vi är i krig med de allierade. Så vi skickar de här trupperna. Uppställning. De får dessutom inte vara med i en egen armé längre. De får gå med i svenska armén. Och eftersom de är med... I de allierade så kommer britterna kunna landstiga och anfalla oss via landvägen. På ett sätt som gör att vi kommer ha mycket, mycket... Told you! Danmark oroar mig inte för. Danmark kommer falla relativt fort. Men Norge är ett större problem. Förklarar tyskarna krig mot Norge, eller om norrmännen går med i de allierade, då är vi... antagligen körda. Då, eller för sig körda och körda. Vi kommer antagligen tas över och vara tvungna att gå med de allierade, vilket egentligen inte är sådär jätteilla. Förutom det faktum att Denmark has joined the Netherlands as our enemy. Ja, befäl. Kära dansken, dö! Nej! Norrmän är precis med de allierade. Ah, never mind. Det var värt försöket att ta Köpenhamn innan tyskarna. Jag menar, det hade kunnat funka. Men nu ser ni en hel jävla gräns här. Som vi råkar vara
Ja, de är inte riktigt i krig med oss än faktiskt. De har bara gått med i kriget mot Nazi-Tyskland. De har inte gått med i kriget mot oss ännu. Till skillnad från Danmark som har gått med i kriget mot oss. Det spelar egentligen ingen roll därför att britterna kan använda norsk mark för att anfalla oss. Herr Albin Hansson, hjälp mig! Norway has joined the United Kingdom as our enemy! Sweet. Det innebär död och domedag. Mer eller mindre. Jag har ingen aning om hur jag ska klara mig ur den här. Möjligtvis bara förflytta alla mina trupper till finska gränsen. Och låta britterna vinna. Det känns som det enklaste sättet att göra det här på. Kära Tyskland, om ni nu... Ah, vad bra. De anfaller faktiskt. Hoppas jag. Om nu... Ni bestämmer er för att ja, men vi ska ha ett krig. Kan ni då åtminstone snälla försöka att faktiskt utföra det kriget innan ni ställer till med bekymmer för mig? Fan ta dig Hitler. Norrmännen har i alla fall inte avancerat mer än vederbörligt. Vi ska föra in 5:e brigaden för att skydda den här flygbasen. Men de har ingen hamn, vilket faktiskt bara är bra för oss. Vi har i alla fall bitit ifrån oss rejält. Vi har lyckats med... herregud. Nu eftersom Polen var med i den alliansen så får inte vi ens den war score som vi vederbörligen har förtjänat. Utan Sovjet fick nästan alla vår score. Ja, befäl! Uppfattat! Nu ska vi se om vi inte kan förflytta brigaden något närmare. Uppställning! Frågan är, kommer norrmännen vilja gå i krig mot oss för britternas skull? Vi har fått 2 nya brigader. Det är nice. Dessvärre så är de purfärska med att komma ut från skolan. Så vi kan inte använda dem på ett tag. Men jag undrar om inte vi kan få möjligtvis kanske, vi får se. Nu anfaller danskarna över sundet och fan har dansken. Samtidigt verkar Nazi-Tyskland anfalla här uppe vid Århus. Uppställning! Han över! Fullt anfall mot fiendens landstigningstrupp. Titta! Vi får hjälp från Sovjet. Förutom att det finns danska ubåtar där som verkar vilja göra livet surt för dem. Typiskt. Modify government. Ja, det kan vi faktiskt lika gärna göra. Extensive conscription ökar vi till service by requirement. Och då ökar vi faktiskt vår manpower med nästan det dubbla. Vi ska också researcha nästa steg i så att vi får våra bombplan för close air support.
Ja, befäl. Uppfattat. Uppställning. Manöver. Ja, befäl. Uppfattat. Fjärde brigaden och sjätte brigaden ska byta plats. Jag förbereder ett anfall från Norge. Vi håller Danmark, men Norge måste slås ut ur kriget. Vi har inget val på den punkten. Vi får hjälp av våra sovjetiska bröder. Herregud, jag har bara dåligt tränat infanteri för det här. Vi kan lika gärna öka våra brigader, eller de brigader vi redan har, till max. Max. Och så mer artilleri. Vi fortsätter med Political Commissars. Ja. Det här ska få bli sin egen lilla armé. Fem brigader, norska armén. Så, under befäl av Folke Högberg. Britterna här är egentligen inget hot, så vi krossar dem och kör dem i havet. Frågan är om vi ska skicka... Jag tror att jag föredrar att behålla femte brigaden som lite av en brandkårsstyrka. Om jag ska vara helt ärlig. Vi har redan försvar här nere i Malmö. Nej, jag tror faktiskt att vi kan skicka upp den femte brigaden för att delta i anfallet mot Norge. Därför att anfallet mot Norge har potential att vara fullständigt förödande för oss. Chief of Navy behöver vi inte. Infantry attack kan vi behöva, så det kör vi på. Nu har inte de här brigaderna allt de behöver i form av material. De behöver fortfarande mer infantry equipment. Det är lite intressant att just infantry equipment vi behöver. Vi får se om vi inte kan... Request Lend-Lease, Infantry Equipment. Det får vi tydligen inte av någon konstig anledning. Det är lite intressant att de... inte vill ge oss det. Då så. Vi har sovjetisk trupp på vår mark. Det är bra än så länge. Vi återtog faktiskt aldrig den där delen av land, så vi ska se till att göra det. Så, då kan ni återgå till Norrköping. Då ska vi bara fixa en frontlinje här. Med Spearhead Oslo. Där har vi en fin militärplan. Påbörja anfallet. En av två man får ett gevär. Jag är ledsen mina norska bröder, men ni... Det här är vad som händer när ni går med våra fiender i ett krig mot socialismen. De norska gränstrupperna har blivit krossade. Och vi marscherar just nu mot Oslo. Jag befäl. Ni kan krossa fiendens regiment.
division som är fångade i fickan här. Bra. Och så är det. Krävdes inte så mycket för det. Vad vi nu ska se till att göra är att ta de fyra hamnarna. Tredje brigaden, eller åttonde brigaden, får hantera den hamnen. Ja, befäl! Ni får skickas dit. Ja, befäl! Ni skickas dit. Ni skickas till Bergen. Problemet är att den här brigadens anfall går inte som planerat. Vi får anfalla den stödjande brigaden in till. Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Vi har fått en ny fiende. Siam! Jep. Vi har lyckats bryta oss in i Norge. Vilket är bra för oss. Vi har lyckats trycka tillbaka britterna från en av hamnarna dessutom, vilket är jättebra. Dock så har vi en, har gjort ett misstag. Dykbombgruppen borde vi egentligen ha. Bombflygegruppen får omplaceras till hit. Marinflygegruppen får flyga till Stockholm och baseras därifrån från och med nu. Egentligen borde vi ha tagit det där flygfältet, men det gjorde vi inte. Ja. Nu gäller bara att ta så mycket norsk mark som vi kan. Framförallt borde vi försöka ta flygfälten. Du får gå åka dit och ta flygfältet. Du får gå dit och ta flygfältet. Inga brittiska... fan, inget anfall. Håll positionerna. Så, då har vi en plats där våra bombplansförband kan verka ifrån. Vilket är trevligt. Vi har fått en division, eller en brigad till att leka med i vårt fälttåg. De kan börja med att röra sig mot flygfältet. Egentligen borde vi inte anfalla genom bergen, utan vi borde anfalla bredvid bergen och sen helt enkelt bara ringa in och skära av, försöka skära av Norge på mitten. Problemet är att vår... de höll. Åttonde brigaden höll faktiskt. Gå! Vi ska se till att få förstärkningar till åttonde brigaden så fort som möjligt. Folkrepubliken Kina vill inte ha någon aggression mellan oss. Bra. Ideologisk fanatism är jättebra. Jag hade inte tänkt att köra kamikazeanfall, så den saken behöver mina soldater inte oroa sig för. Vi har inte... Vi har inte manskapet att slösa på sådant. Military High Command. Interception attacks. Bra. Jag skulle nästan vilja flytta jaktflygegruppen faktiskt till Norge också. Så att vi rensar skyarna från fiendens jaktplan. Än så länge rätt bra. Nazi-Tyskland verkar dock... har ett problem med att Storbritannien har lagt sig i på kontinenten. Men nu ska vi skära av Norge på mitten. Vi ska ta bergen. Eller är det Trondheim? Det där var Trondheim. Ja. Det hjälper om man säger rätt stad, eller hur? Bra, då kan ni ta bergen.
som var där borta. Så illa verkade det här inte bli i alla fall. Finns det en norsk styrka som håller bergen. Men våra brigader borde kunna hålla de stångna. Det finns egentligen bara ett problem, och det är att rekrytera nya brigader är nu sinnessjukt svårt. Sluta, jag vill inte att ni ska ha några order. Ni behöver hålla de positionerna jag säger åt er att hålla. Order! Anfall! Fan, där fanns en flod. Floder är dessvärre rätt bra försvarsverk. Storbritannien förklarade krig mot Jugoslavien. Av någon anledning. Sovjetunionen hjälper oss mot Danmark. Trevligt. Det verkar dock som att norrmännen har börjat angripa i Lappland, men jag är inte överdrivet orolig för det, om jag ska vara helt ärlig. Därför att så länge som vi kan skära av fienden med ett angrepp så här, så borde vi kunna handla. Vi ska inte retirera, ni ska hålla era positioner så länge. Vi kan röra in i Trondheim. Han över! Berlin föll precis, vilket är både bra och dåligt. Det är bra därför att det innebär att vi inte behöver oroa oss för Nazi-Tyskland. Det är dåligt därför att det innebär att de vi faktiskt för krig med just nu inte förlorar. Nazi-Tyskland är nämligen betydligt enklare att besegra än vad britterna är. Så britterna finns ju trots allt över hela jävla jordklotet. Frågan är om vi ens ska bry oss om att ta hand om trupperna i bergen. Det känns nästan inte som att det är värt det. Så ni får falla tillbaka till flygbasen. Ja, befäl! Och ni går förbi helt enkelt. Jugoslavien gick med Das Reich. Jugoslavien delade tydligen upp sig i flera delar, historiskt korrekt och allt. Tanken är fortfarande att vi ska ta så mycket av Norge vi kan. Problemet är bara det att bra, ni kan gå så och försöka skära av så många av fiendens enheter i bergen som möjligt. Jag vet att ni har väldigt low supplies, jag är ledsen. Vi har dock fått tillgång till norska fabriker, så vi ska öka produktionen av fälthaubitsar och framförallt ska vi öka. Eller för sig, haubitsarna behöver inte öka på. Planen behöver inte heller öka på så där jättemycket, om jag ska vara helt ärlig. Inte jaktplanen i alla fall. Så mer infantry equipment helt enkelt. Vår dobbel tillverka. Så. Han över! Bra, fiendens styrkor här är avskurna från sina supplies, vilket gör att vi kan krossa dem. Vilket bara är bra för oss. Då krossar vi dem och kör dem tillbaka in i sin lilla. Ja, befäl! Modify government, manage occupy territory. Ja, vi kan lika gärna. Uppfattat!
Order. Bra jobbat. Ta hand om norrmännen. Fienden har inte anfallit så mycket från Narvik så att det är inte ett problem. Problemet är att bergen är en sinnessjukt bra försvarsposition även om de är out of supply. Så. Vi ska försöka få ta hand om fransmännen då. Och fortsätta vår research in i encryption. Leon Trotsky är död. Nu firar vi med fest på sovjetiska ambassaden. Namnen på mina enheter är en enda röra. Jag kommer behöva fixa dem snart. Jag menar, vi har flera brigaden och infanteribrigaden och allting sådant. Nu är det egentligen bara för oss att ta besittning över den här delen av Norge. Vi behöver dock fortsätta producera infanteri. Mer research? Ja, tack. Och se Sovjet. Har ni lyckats ordna med bra stridsvagnar ännu? Nej, de verkar vara vansinnigt förtjusta i T-26. Alltså, de har verkligen bara kört alla sina resurser på att förbättra T-26. Får se nu här hur Norge är jäkligt nära att kapitulera faktiskt, vilket är trevligt. Ja. Jugoslavien har kapitulerat. Problemet är att all den här bergsterrängen och jag har inga bergsjägare. Så, nu har vi dessutom till att våra enheter här är i supply igen. Nu trycker de undan norrmännen och fransmännen i bergen. Behöver bara ta lite mer kontroll över mer norskt territorium. Uppfattat. Vi har fienden inringade här. Det innebär att vi borde försöka avsluta dem och ta territoriet. Det är lite segt att vi just nu har stridsfärdiga infanteribrigader som tvingas bara ta territorium, men... Ni kan ta dem, så får ni fortsätta upp i bergen. Och se nu här, faktum är att den infanteribrigaden, britterna har återtagit Oslo. Det kan vi inte tillåta. Det är mitt eget fel. Jag borde inte lämnat Oslo obevakat. Uppfattat. Vi flyttar ner enhet, slagkraftiga enheter härifrån. Så ser vi dessutom till att
att ja. Ni får bevaka bergen. Befäl. Här är inte bra alls faktiskt. Jag upptäckte inte ens att det hade skett, vilket det är aningen oroande. Uppfattat! Då är vårt främsta mål att hindra enheterna här i bergen från att återkoppla med. Men kära Norman, varför tycker ni att det är värt att anfalla oss för? Jag har faktiskt brigader här uppe och de är rätt bra på vad de gör, så vi får köra, helt enkelt köra motanfall mot norrmännen. Fullt motanfall. Ta tillbaka vårt land. Egentligen har jag inte brytt mig om vad norrmännen gör där uppe, men just nu har det faktiskt värre blivit att jag måste bry mig om vad de gör. Avbryt anfallet. Det är inte värt det. Ja, befäl! Uppfattar! Slovakien har kapitulerat. Vilket fina nyheter. Vår armé slutföra inringningen. Egentligen så japp, det verkar som våra brigader här uppe i norr gör ett bra arbete med fienden. Egentligen skulle jag behöva mer. Åh, titta, det här är faktiskt riktigt bra. Sovjetunionen har avancerat länge och väl på kontinenten och befinner sig just nu i strid mot britterna, vilket gör att Norden i princip är våran att ta. Då ska vi göra vårt bästa med att snart försöka anfalla Danmark och befria dess arbetare från det kapitalistiska oket. Mera anfall. Anfall är bra. Understödjande eld, flankningsmanöver, anfall! Och så fick vi ännu ett research slot, vilket är jättebra. För då kan vi forska fram KPIST 45 och vi kan också forska fram signalkompanier. Gå! Ja! Så, de är isolerade och inte farliga just nu. Ryska bombplan anfaller. Sweet. Manöver. Får se nu här. Ja. Fortsätt trycka tillbaka fienden upp i norr. Ja, befäl. Ta vårt land tillbaka.
Så vi har etablerat Kockums. Vi har också etablerat AB-landsverk för när vi väl skaffar våra stridsvagnar, om vi någonsin gör det. Vi har inte riktigt haft tid att införskaffa stridsvagnar. Så, anfall samtidigt. Krossa britten! Ah, fan också. Det här går inte. Manöver. Eftersom jag har en division på att... Eller, en brigad på att... i princip vakta de inringade styrkorna här, så har jag inget annat val än att slå ut dem. Ta det som är mitt. Ja! Håll ut, mannar! Håll positionen! Så, de norska styrkorna har krossats och vi tar detta berget. Så fortsätter vi åt det hållet. Order! Striderna i norr går inte som jag vill. Det är ett faktum. Men det är också för att vi inte haft trupperna att avvara, att hjälpa till där. Just nu så tar det längre och längre tid för att få fram en enda brigad. Och det är mitt fel. Därför att jag har gjort brigaderna så pass starka att... att få fram manskapet tar tid. Och få fram utrustningen tar tid. Ja! Det gör att de vinner för det mesta i strid, vilket är det viktiga, men... Det gör också att jag har... Får se, vi har fått mindre fabriker, tydligen. Manöver. Vi har förlorat många av våra fabriker uppe i norr. Där vårt stora stöd finns. Bland arbetarna. Då är det bara att krossa fransmännen kvar med tredje. Det gick fort. Det verkar som våra sovjetiska bröder trycker tillbaka britterna nere vid Danmark också, vilket är trevligt. Vi ska bara jaga bort fransmän, så. Bra, våra trupper utrustade med Kåkist 37 har lyckats inta fjället. Då får de gå ner för att förbereda sig för anfallet mot Oslo. Fienden är dessvärre väl förskansad. Verkar dock som tredje brigaden med sin erfarenhet lyckats ta överhanden i striden mot normen. Vilket är bra. Så. Jag tror att vi avslutar anfallet mot Norge. Och sen så... Ja! Ser vi till att inta resten av detta landet. Det finns en hel del av Nordnorge kvar. Jag borde egentligen ha bergsjägare för det här. Men... Ja, befäl! Uppfattat! Jag tror att vi... Forska fram Advanced Machine Tools så att vi kan få mer output från våra fabriker. Ja. Och nu får alla anfall Oslo. Jag visste inte ens att den här
här skärmen fanns. Det är lite intressant faktiskt. Det är... Dessvärre så verkar vi förlora rätt rejält. Vi förflyttar er till den här planken så får ni anfalla från en annan sida. Vi har i alla fall lyckats hålla danskarna på mattan, så det är bra. Det ska vi fortsätta med att göra. Ska vi äntligen skaffa en chef över flottan kanske? Ni får återhämta er. Jag vågar inte riktigt skicka den brigaden från... Alltså det är just nu som min brigadorganisation verkligen faller i sömmarna. Därför att vad jag borde göra här just nu... Jag tror faktiskt att vi avbryter vår produktion av Saab där. Och istället forska fram en ny jagare. Och istället så ska vi satsa våra poäng på någonting bättre. Ja, tydligen har vi förlorat våra Saab-fabriker, men... Saab B17B. Den uppgraderade varianten av när... av det planet. Sen så får vi då också fixa sådär. Bra. Mycket bra. Ja! Ja! Det går inte riktigt som jag vill för brigaderna uppe i norr. De möter mer motstånd än vad jag hade väntat mig. Jag skickar upp 10:e brigaden dock till Oslo. Jag tror faktiskt att 9:e brigaden klarar av att hålla här. Jugoslavien har kapitulerat. Trevligt. Order. Fienden har angripit oss, vilket var dåligt, därför att det innebär att nu är anfallet mot Oslo betydligt enklare. Vi har tagit Oslo, trevligt. Och det kostade oss inte så. 10:e brigaden får hjälpa till med att hantera resten av Norge. 10:e brigaden, ert mål är där. Ja. Norge, nästan hela Norge är faktiskt vårat, vilket är trevligt. Det innebär också att vi kommer att vara tvungna att flytta upp vårt flygvapen till att agera. Agera över norra Skandinavien. The German Reich has called Japan as our enemy. Inte förvånad. Mer pansarvärnsvapen åt infanteriet. Bra pansarvärnsvapen åt infanteriet. Ställning. Ska vi bara slutföra vår... vårt övertagande av den norska staten. Uppfattat!
Våra divisioner här uppe verkar dock inte ha sådär jättemycket lycka i att slå sig igenom det fientliga försvaret. Det är knepigt. Sjöstrid, våra flygplan anfaller en norsk kryssare. Nazi-Tyskland kommer kapitulera när som helst i alla fall, så där har vi i alla fall en fördel. United Kingdom är inte överhuvudtaget ens i närheten att kapitulera. Norge är det fortfarande däremot. Norge är på gränsen. Jag tror att det är Narvik och resten av stället som gäller. Vi har också fått tillbaka fabrikerna i Oslo som vi förlorade. Uppfattat. Order. Uppställning. Marschera genom Nordnorge. Fullt anfall. Uppställning. Ett mål är Narvik. Italien förklarar krig mot Grekland, vilket förhoppningsvis för Italien innebär att Grekland inte är allierade med några. Ska vi anfalla? Nej, ni får inte anfalla därför att ni suger på att anfalla just nu. Därför att bergsförhållandena är till fiendens fördel. Uppställning. Frågor på det. Gilla läget. Klart slut. Order. Framåt. Spring! Ja, vi kanske har gjort det här på fel sätt. Vi kanske borde helt enkelt föra in den brigaden mer mot oss, så att säga. Ja! Ah, där hade vi fienden. Men jag tror att det är bättre att vi helt enkelt försöker skära av dem än att vi gör någonting annat. Gå! Uppställning! Ja, befäl! Eller för sig, för bra tillfälle för att ta hand om det. Så fort ni möter allvarligt motstånd, håll position. Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Tyskarna har kapitulerat. Mycket bra. Nu ska vi bara skära av norrmännen som tagit sig in i Sverige. Allt är Sverige. Uppfattat. Så får ni ta dem. Så länge vi håller dem avskurna så borde det inte vara några problem. Tycker man i alla fall. Någon aggressionspark. Och de vill ge oss lite ländlis, vilket är trevligt. Bra, då frigör vi lite artilleri på den vägen. Vi ska också uppgradera våra engineering companies. Ja. Ja. Där var fint. Och så kommer en fientlig kavalleridivision precis bakom oss också. Helvete.
Ni får fortsätta anfallet. Uppfattat! Håll positionerna. Och stå ut den norska brigaden. Fick de? Det hållet? Ah, det kanske inte var riktigt redo för ett anfall riktigt detta. Ställning! Ja, befäl! Uppfattat! Gå upp i bergen. Håll. Manöver. Vi flyttar våra enheter för att skära av så många fientliga enheter i det här området som vi kan. Det är inte riktigt stora strider just nu, utan det handlar mest om... att skära av så mycket vi kan av den norska armén. Växelvis framryckning! Uppfattat! Problemet är att så länge de befinner sig i de här bergstrakterna så är det svårare för oss att ta hand om normen. Jag undrar om de har något försvar vid Narvik faktiskt. Gå och kolla. Jag tror att de har några gubbar som försvarar Narvik, men det kan vara så att de har lämnat Narvik oförsvarat. Och i sådana fall så... Åh, herregud, de lämnade Narvik oförsvarat. Vi har tagit Narvik. Det var bara att gå in. Ja, befäl! Uppfattat! Håll ut, mannar! Håll positionen! Fördelen med att vi har tagit Narvik, det gör att det sätter ännu mer press på norrmännen att försöka återta vad vi har tagit. Ja, ni kanske ska faktiskt vakta oss då. Har ni tänkt på det? Vi kan fortfarande inte placera ut fler trupper, utan vi får nöja oss med de vi har. Manöver! Jag är rätt bästa för att ringa in fienden och skära av honom. Tydligen så bestämmer sig britterna för att bråka med nationalistiska Spanien. Vilket antagligen inte är den bästa av idéer, om jag får säga det själv. Jag menar, britterna behöver just nu inte riktigt fler fiender, om vi säger så. Uppställning! Norrmännen går i anfall för att försöka ta tillbaka Narvik, vilket är precis som vi vill ha det. Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Att slutföra övertagandet av Norge visade sig vara lite knepigare än vad jag hade räknat med. Vi får helt enkelt göra så här. And assign all to from that army. Så. Uppfattat. Får se, vad har vi nu som inte tillhör några enheter? Unassigned. Allt som är unassigned nu skickar vi in i svenska armén. För det, svenska armén är de som håller saker. Ja.
Sen så ska vi nog pröva en liten omorganisering, är jag rädd. Så, vad vi ska göra nu, det är att skapa vår egen lilla... Vi ska skapa en lite billigare brigad som egentligen är vaktförband snarare, som är till för att hålla punkter men egentligen inte så. Engineer, recon. De kallas då gardesbrigader och... Får se, vad ska de få för ikon? Inte SS-ikonen direkt. De kan få jägarmössor. Så. Field Hospital, Logistics and Signal Company. Sådär. Det gör dem något svagare. Men det frigör också equipment för oss. Så nu är det Gardens Brigad. Och alla de som ni just nu ser håller positioner överallt. De kommer vi förvandla till gardesbrigader. Vi kommer i och för sig behöva mer support equipment. Men det kommer också frigöra material och manskap. Vi behöver just nu frigöra båda delarna. Och det gör också att jag ser bättre vilka enheter som egentligen är avsedda för. Uppställning. Så svenska gardet och svenska armén. Det innebär också att det är dags att döpa om allt. Därför att jag är fånig på det viset. Vi kan pausa medan vi gör det. Tredje brigaden. Då har vi svenska armén klar. Faktum är att nu ska jag göra en sak. Så. För att det här ska gå fortare. Ah, då gör vi ett. Så, nu ser det bra ut. Och så trycker jag givetvis för fort. Dessvärre så förlorar nu de här enheterna sina segernamn, men det... Det blir så i en omorganisering. Den hette tydligen redan Gardesbrigaden av någon konstig anledning. Sjunde Gardesbrigaden. Sjunde Gardesbrigaden. Uppställning! Dessvärre så innebär det här att Gotlands garde förlorar sin särställning. Ah, nionde hade vi redan tiden. Då får det bli tionde, sådär. Elfte, gardesbrigaden. Och tolfte, gardesbrigaden, sådär. Då har vi en något bättre styrka här faktiskt. Sen så kan vi alltid göra så att vi kan öka och minska på gardesbrigaderna allt eftersom. Men tanken med gardesbrigaderna är att de ska inte behöva röra på sig. Det skiljer från infanteribrigaderna. Men här så ska jag faktiskt göra någonting bara för att det ska se snyggt ut.
Och det är att, får se, artilleri, artilleri, infanteri, artilleri. Jag bytte till infanteri där, tack så mycket. Att en tank och anti-air, då ser det i alla fall bättre ut så. Så, då har vi som sagt frigjort lite manskap och trupp till de delarna av armén som faktiskt behöver det. Egentligen borde jag använda mig av frontlinjeverktyget här för att på så sätt underlätta allting, men just nu finns det egentligen ingen klar frontlinje heller som fransmännen landstiger, första testet av. Åh herregud, de kommer landstiga däremellan. Och dansken finns ibland i dem. Som tur är så verkar våra fina sovjetiska allierade att anfalla fartyg på Östersjön, så trevligt. Fullt anfall. Då så. Då får vi se om vi kan skära av några fler norrmän här. Egentligen borde jag ju ha väntat med organiseringen tills norska kampanjen var klar, men alltså jag är inte särskilt rädd för just den där delen om jag ska vara helt här. Vi kan ju kolla om vad det finns för licensgrejer att få från våra kära allierade. De har fortfarande inte gjort så mycket. Det skulle i sådana fall vara om vi ville ha PE8, men det vill vi inte. I och för sig, de har inte warbombers, men det är inte det vi vill ha heller. Alltså, flygvapnet är just en lite tricky grej för mig. Ja! Därför att jag vill ha ett större flygvapen. Order! Och se här, vad har vi för kapacitet där? Ja, vi har faktiskt kapacitet att. Problemet här är att våra dykbombsgrupper och bombkonsgrupper, det är de som tar störst förluster. Så, och jaktplan behöver vi inte så där jättemånga av egentligen. Eldstört! Order! Vi kommer förlora Narvik. Helvete. Gå in och förstärk. Gå in och förstärk. Gå in och förstärk. Nu. Helvete, vi förlorade Narvik och hela brigaden. Det är inte bra alltså. Avbryt anfallet. Ni kommer inte överleva ett anfall där. Ni måste genast understödja Narvik. Och våra trupper där omkring. Helvete. Det kan vara så att vi får inte förlora 50 brigaden också. Men det är vad som kommer att hända om det här fortsätter åt det här hållet. Våra trupper är helt avskurna. Manöver. Fienden, klockan 12. Växelvis framryckning. Ta er dit. Jag är högst orolig över femte brigaden just nu. Femte brigaden har lyckats överleva hittills, men de är avskurna och det får de inte vara. Jag trodde att Narvik skulle kunna hålla. Femte brigaden måste dras. Åh, Narvik har precis förstärkts av brittiska styrkor.
slaget om Narvik får vänta till en annan dag. Ja, befäl. Uppfattat. Vi drar tillbaka 5:e brigaden och ja. Försöker att. Ja, befäl. Fienden försöker spärra brigadens väg. Kom igen, 5:e brigaden, ni klarar det här. Femte brigaden verkar överleva angreppet. Kan vi bara få in... Ah, helvete. Kom igen. Bra. 5:e brigaden överlevde. Första brigaden har anslutit. Uppfattat. Bra. Vi lyckades rädda 5:e brigaden. Så krossar vi den här norska divisionen. Fransmännen försöker landstiga. Ni får äran att krossa fransmännen på den platsen. Uppställning! Nu har vi dessutom fått mer styrkor att tillfoga över. Ja, befäl! Andra brigaden, ni tar det där. På. Det här kommer det inte bli lätt. Men slutskedet av det här slaget kommer vi att ta nästa gång. Vi har suttit här lite längre än vad jag hade väntat mig. Jag hade tänkt att det här bara skulle vara en timme. Men... Yes. Hearts of Iron är inte ett spel som det tar kort tid att spela. Så. Vi kommer helt enkelt pausa här och... Norges och Narviks öde kommer att beseglas nästa gång helt enkelt. Så tack för att ni var med mig och det här har varit mycket, mycket trevligt.